Sjöström, årets Lucia-krönare här, ska hålla ett kröningstal. Ja, firandet av Lucia är mångårig högtid. Och det gläder oss att vi tillsammans med Lucia och hennes herrar får fira. Och de kommer ju med värme och ljus i mörkret. Jag har haft många uppdrag, men först idag har jag fått uppdraget att våra Lucia. Och jag känner mig också väldigt stolt och tacksam för att jag fått det uppdraget. Tack. Och sen ska vi se. Vem ska få äran? Säger jag att det är Maja Wilhelmsson som har kora, vi ska kora till Lucia.
did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? And this child to sleep.